Sen började med det här med truckar och vänar och allt det här med motortidningarna här i USA. Va? Så gjorde jag bilar åt Hot Rod Magazine och Trucking Magazine, Sport Truck Magazine och motorcykelmagazine S01E07 gjorde jag motorcyklar till. Va? Så det har varit en hel del under åren. Va? Så man har ju varit där nu i 30 år. Va? Bilbyggarna, onsdagar 9:30 i TV4 Sport.